Skärgårdsrådet hade sin traditionella sommarfest på Köpmanholmen i Larsmo skärgård. Och det var lördagen den 10 juli. I skärgårdsrådets sommarfest brukade vanligen regna. Men i år sken solen från en nästan klar himmel. Som speaker fungerade Janne Sundström. Kära vänner, välkommen igen en gång till Köpmanholmen. Det är roligt att se er allihop här. Festen har egentligen börjat nog betydligt tidigare än så här. För att bland annat kökspersonalen har ju varit igång sedan tidig morgon. Det är de som har borstat pärarna åt oss och metat laxen och ställt till soppan. Men först det officiella. Viceordförande Fjalar Åkerblom, varsågod. Ja, bästa skärgårdsvänner, jag tackar för ordet och önskar er alla riktigt, riktigt varmt välkomna. Som ni såg i texten i annonsen till årets sommarfest, börja med orden kom med. Och det var liksom en riktat till er alla, och ni gjorde det verkligen, ni kom med hit idag med oss. Ni kom och ut för att njuta av en härlig dag här i vår unika skärgård. Den här dagen ska vi ha så att vi ska leva utan stress och utan någon form av krav på effektivitet och produktivitet. Bara vara här tillsammans. Vi ska knyta nya bekantskap och vidare utveckla det tidigare vi har fått med åren. Och dessutom ska vi ta del av programmet som bjuds här idag. Vi får ju festtal av Mats Nyby, en andaktstund med Lassila, musik och sång, folkdans. Och så har vi oss speaker Jan, han brukar ju hitta på ett och annat roligt han med. Han har ju alltid något trumf i ärmen. Och till sist och inte minst, det som finns i serveringshuset, det går ju inte av för hackor. En sån fisksoppa som de här damerna åstadkommer så och smörgåsar med. Det får man bara här på Köpmanholmen, det finns ingen annanstans. Och den ska vi också avnjuta till sista droppen. Med dessa ingredienser och med vädergudarna som i år är på vår sida så ska den här sommarfesten säkert bli en trevlig och händelserik dag. Och därför känns det varmt inombords att på arrangörernas vägnar få hälsa er alla, både ni som ska medverka i programmet och den talrika publiken som har mött upp i år, alla varmt välkomna. Tack för det. Om någon registrerar att det är vår viceordförande som hälsar oss alla verkligt välkommen, så kan jag hälsa att vår ordförande befinner sig betydligt längre bort än vad man skulle tro. Han är med sin familj till Spanien. Han kommer att vara där en längre tid, så därav det här arrangemanget, om det var någon som undrar. Gott folk, vi går mot söndag så småningom, och därför har vi ansett det vara på sin plats att vi överlämnar ordet till Larsmo församling, Max Olav Lassila, varsågod. Det är roligt att vara här tillsammans med er en sån här fin dag. Det brukar ju nästan höra till, har jag hört, att det ska regna när den här festen hålls, men så är det inte i år, och det är vi ju väldigt glad över. Den här veckan, den påminner oss om rättfärdighet och barmhärtighet i kyrkoåret, och det är lite utifrån det som jag ville säga några ord här idag. Vi har ju alla en sån här väldigt stark benägenhet i att vilja att rätt ska vara rätt. Ni vet säkert alla som har haft barn hur viktigt det är att alla får lika. Man vet alltid om man får lite mindre än vad systern eller brodern fick. Rätt ska vara rätt. Det finns ett annat viktigt uttryck som går i en helt annan riktning som jag ville lyfta fram, och det är det här uttrycket att låta nåd gå före rätt. Det är någonting av det som jag tror att Herren vill
hjälpa oss till var till mans. Hämndens budskap, det ljuder mycket starkt i vår värld på många håll. Detta att rätt ska vara rätt. Och ska vi ju fråga oss att hur ska vi då kunna bryta den här trenden? Vi vet ju att det blir större och större bilar eller starkare och effektivare vapen för att man ska kunna ta så gruvlig hämnd som möjligt. Där man liksom har tagit rätten i egna händer. Det finns bara en sak som kan bryta det här. Det finns bara en sak som är starkare än hatets och hämndens kraft. Och det är försoningens budskap. Det är det blod som talar inte om hämnd utan om försoning. Det är kärleken och förlåtelsen. Bara det kan bryta den trend till hat och till hämnd som vår värld upplever så starkt. Jag är väldigt glad över att få bära fram det budskapet här idag. Därför att jag vet att det är ett budskap som vår värld behöver. Försoningens budskap. Sånga bröderna, varsågoda. Sånga. Nu blåser havets friska vind ifrån sydväst och smeker ljuvlig sjömans kind av alla vindar väst. Till havs, till storms, var man på vakt. Till havs, på ändlös led är livet fritt, ej trives tvång. När havet sjunger grönt och vitt sin höga frihetssång. Till havs, till storms, till havs, till storms, var man på vakt, till havs, var man på vakt, till havs. Sväll härligt sköna segel, sväll i vindens lust. Flyt fram med fröjd mot vågens fjäll i stundens högsta lust. Till havs, till storms, du djärva jag, till storms. Till havs, till storms, var man på vakt, till havs. Jo, vi heter ju Jakobsta sångarbröder, men vi har ett exempel på ett bra samarbete med Larsmo. Vi har ganska mycket Larsmobo, en ryggrad bland oss från Larsmo. Det kunde ju heta Jakobsta Neidens sångarbröder. Bästa vänner, när det är sån där direkt sändning som det är just nu som det är frågan om, så det här är ju sånt som ni aldrig ser i TV, till exempel när man ska ställa till och det lite tjuter till i förstärkan och sånt, men att det är sånt som hör till när det är direktsändning. Tack sångarbröderna för lämpliga sånger vid detta ögonblick, och vi ska se fram emot den andra delen som ni kommer med. Inte en skärgårdsfest så att vi ska få oss lite till livs också, sånt som gäller vardag. Låt nu vara till lite med festkant ibland. Och jag hälsar välkommen Mats Nyby. Värderade festpublik,
Under sommaren lever vi närmare naturen än annars. Den festtalare idag som tänker beröra miljön och miljöförståelsen bör lägga upp en klädsamt bekymrad min och konstatera att det är eländigt, men vänta bara, det blir värre. Jag vill protestera mot det här synsättet. Klockan är visserligen 11:55, men den är inte 12. Miljöförstörelsen känner som bekant inga geografiska eller politiska gränser. Därför måste det för mänsklighetens överlevnad avgörande frågorna lösas genom internationella avtal. Det sker också. Vi har pinfärska avtal som motarbetar växthuseffekten och som strävar till att ozonlagret inte ytterligare ska skadas. Visst är det en irriterande långsam process som pågår, och visst finns starka intressen som motarbetar dessa internationella avtal, men processen pågår och det inger hopp. Ännu för 10 år sedan skulle ingen kunna tro att EG, Finland och USA, bara för att nämna några exempel, skulle bistå för detta Sovjetunionen med miljöinvesteringar. Att de hjälper Ryssland med att renovera kärnkraftverk sker naturligtvis av högst egoistiska skäl, men det gör inte saken sämre. Det allra största miljöhotet ser åtminstone just nu ut att vara undanröjt. Ett kärnvapenkrig mellan supermakterna, ett krig som kunde ha utplånat allt liv på jorden. Jag tror inte att det kan betecknas som utslag av naiv aningslöshet om man också här på det lokala planet pekar på framsteg inom miljövården. Det interkommunala sophanteringsprojektet Ekorosk är det senaste exemplet. I Finland bildas 70 miljoner ton avfall per år. Hittills har vi återanvänt endast 45%. Hanteringen vid Ekorosk lever väl upp till den nya avfallshanteringslag som ligger i riksdagen, och projektet har väckt berättigad uppmärksamhet i hela Norden. Jag tycker också att vi har anledning att ge en eloge åt miljöinvesteringarna vid Visaforest. Under senare år har man satsat till och med mycket stora belopp på avloppsreningsverket, luftvårdsinvesteringar och ozonblekningen. Ozonblekningen kan på sikt leda till att cellulosafabrikens processer kan slutas helt på vattensidan. Ifall att alla planer går i lås kommer lukterna från fabriken att vara i det närmaste borta nästa sommar. Kanske det rent av är så att de största framstegen inom miljövården gjorts i förändringen av människors medvetenhet och attityder. Men naturligtvis finns mycket som är ogjort också här regionalt. Fortfarande har vi en tendens att se varje fors som ett potentiellt kraftverk, varje myr som en outnyttjad skogsmark, varje strand som en tänkbar sommarstugetomt och varje skogsdunge som ett ännu oexporterat cellulosaton. Bland de lokala miljöproblemen har vattenkvaliteten i Larsmöjasjön fått ny aktualitet. Landhöjningen och eutrofieringen gör att sjöarna håller på att växa igen. Man beräknar att hela 21 kvadratkilometer av Larsmosjön är täckt av vattenväxtlighet, och den ökar med 0,45 kvadratkilometer per år. En undersökning som gjorts av Jyväskylä ympäristökeskus, Jyväskylä miljöcentrum, visar klart att en ny reglering skulle ha positiva effekter på vattenkvaliteten. Som bekant går planen ut på att frikoppla sjön från havsvattennivån. Om nyregleringen förverkligas, vilket jag hoppas, innebär det i praktiken att sjöns genomsnittliga vattennivå höjs med 25 cm jämfört med 1992 års nivå. Synesammanträdena kommer att hållas i slutet av den här månaden, och det slutliga beslutet fattas av vattendomstolen. Men det behövs också andra åtgärder för att förbättra vattenkvaliteten. Utöver den diffusa belastningen nedsmutsas sjön av skogsdikningar och andra grävningsarbeten. Idag har vi en tillväxt i våra skogar som vida överstiger uttaget. Varför håller vi då fortsättningsvis på och dikar ut myrar för
för att beskoga dem. Myrarna har ju i sig ett miljövärde, och det tänker jag inte bara på hjortronen. SAO-delegationen och SAO-fonden gör ett fantastiskt arbete för att förbättra vattenkvaliteten i älven och därmed i Larsmo och Öjersjön. Men miljöfrågorna, i det här fallet skyddandet av SAO, kräver ständigt uppmärksamhet. Den här veckan fick till exempel Imatran Voima tillstånd att bygga en torrpanna vid sitt kraftverk i Karleby. I första skedet kommer torven att tas från Perho Ådal och från kärrmarkerna kring Vindala. Men i planerna ingår också torvtagning från SCOs tillrinningsområden. Om de planerna förverkligas kommer vattenkvaliteten i SCO att kraftigt försämras. Så här paradoxala är miljöfrågorna påfallande ofta. Staten har stött byggandet av reningsverket i Jakobstad. Staten bidrar till att förbättra vattenkvaliteten i Larsmo och Öjersjön. Då det väl är gjort kommer statsbolaget Vapo och bryter torr på ett sätt som ytterst allvarligt skadar vattenkvaliteten i SCO. Nu är det dags för oss som är beroende av SCO att säga stopp. Nu måste vi säga möjligast högljutt att vi motsätter oss de här Vapos planer. Det här är bara ytterligare ett exempel på att vi behöver en helhetsplan för att minska utsläppen i Larsmo och Öjersjön. Höjningen av vattennivån är bara en av många nödvändiga åtgärder som sjön är i behov av just nu. Värderade festpublik, ibland framställs tillväxten som det största miljöhotet. Det här tror jag inte på. Om vi ser på sådana länder som inte på decennier haft någon tillväxt, Baltikum, Polen, Ryssland, så är det knappast de länderna som vi vill lyfta fram som föredöme på miljöområdet. Tillväxt idag handlar om ökad kunskap, om miljöinvesteringar, om ny teknik. Frågan är närmast hur vi hanterar tillväxten. Människan kan påverka utvecklingen, ensam och tillsammans med andra. Utan aktivisterna kring Tjuroälv skulle någon Lex Tjuroälv aldrig ha stiftats. Utan aktivisterna kring SCO skulle inte de ännu orörda forsarna ha fredats. Utan skärgårdsrådets förtjänstfulla arbete skulle vår skärgård må mycket sämre än idag och vara mycket mindre framkomlig. Faran med en alltför pessimistisk syn på miljöfrågorna är den att den leder till apati och till uppgivenhet. Det är de som inte ännu har gett upp som förbättrar vår miljö. Men nu står köksflickorna och väntar på oss. Upp med plånboken, ner med laxsoppa, kaffe, grisar, siksmörgåsar. De yngre har med det här i lillstugan. Pass på, man behöver inte ens fiskekort där. Pass på tillfället, nu är det er tur. Som syns är matkön lång, och laxsoppan hade en strykande åtgång. Jag överlämnar mikrofon och ljud åt Sju Broars band. Varsågoda. Hej. Vi är alltså Sju Broars band och vi ska sjunga några sånger för er. Jag ska börja med att presentera våra medlemmar. Vi har på synt Marco Kangas, gitarr Tommy Haglund, trummor. Hon får tyvärr inte spela idag, men hon spelar i vanligtvis och spelar hon trummor, Ulla Hägg. Och sången så sköts av Annika Krokvik.
Lena Granlund Stens. Lise Strand. Frej Stenman. Och Marco sjunger. Och så sjunger jag, Monica Larsson. Jag tror inte jag behöver berätta mer hur det här bandet kom till. För jag tror de flesta hörde, men om någon som inte hör så kommer nog att prata med oss efter det här. Vi ska börja sjunga en sång som heter En ensam björk. Som är, texten är gjord av Lise Strand och musiken av Annika Krokvik. Både dansanta och musikaliska människor här på vår fina naturscen, folkdansarna. Jag seglar i hamn vid Köpmanholmen. Liten livsord.